om Sola i Karlstad har varit Karlstads ansikte utåt de senaste 200 åren, är Hanna Hellqvist på god väg att ta över den rollen de kommande två seklarna. Hon är dryga 30 och har redan hunnit med att släppa en bok, bli programledare för Morgonpasset, vara sommarpratare och bli krönikör i DN. Ja, hon har till och med lyckats ta sig igenom byråkratin på SVT och gjort en egen tv-serie. Bara det är en bedrift för en livstid. Välkommen upp på scen, Hanna Hellqvist!